Att använda formler, och jag säger ungefär som sist att nu har vi hoppat ifrån ekvationer fast ändå så räknar vi som ekvationer. Eh, för jag ska börja med att bara repetera hur vi löser ekvationer för det här kommer vi använda igen. Vi ska ta fyra exempel. 7x-8 lika med 27 plus 8 plus 8. Där hoppas jag ni börjar vara less på snart och att ni kan det utan och innan. Stryk, lika med 35 Dela med 7. X är lika med 5. Inga konstigheter. Där ska ni kunna sitta i ryggmärgen vid det här laget. Mm. Nästa exempel. Vi ska lösa ut X i formeln Ax är lika med B. Eh. Jaha. Vad vet vi om den här? Ax är lika med B. Det finns inga siffror. Vi kan inte lösa ekvationer. Inte... Hur gör man? Jo, det spelar ingen roll att det är bokstäver. Det är samma regler som gäller fortfarande. Vi vet att Ax betyder A gånger X. Där står ett gånger egentligen, som inte syns. Om vi ska lösa ut x ur formeln, det gjorde vi egentligen här också. Vi löste ut x. X är lika med det vill säga att x ska vara ensamt på en siffra. Får en siffra. inte på en siffra, på en sida ska det vara ensamt. Ja, samma sak här. X ska vara ensamt. Vi måste få bort a. Eftersom det är gånger a så delar vi med a på båda sidor. Förkorta bort det. Vi har x är lika med b delat i a. Och Nu har vi löst ut x därför att det står x är lika med och då har man löst ut. Så det handlar om att trixa med formler eh, på samma sätt som med ekvationer egentligen. Eh, tredje exemplet. Vi ska lösa ut x i formeln ax-b är lika med c. x ska bli ensamt. Ja, Det första vi gör vi tar bort den. Vi har minus b. Vi tar plus b. Därför att då kan vi stryka dem mot varandra. Ja, vi har ax är lika med b plus c. Och här spelar det ingen roll vilken ordning jag skriver egentligen. Jag kan ju skriva c plus b om jag vill också. Men jag skriver gärna i bokstavsordning. Ja, då är vi där. Och här står det gånger egentligen. Då vill vi dela med a. Förkorta x är lika med b plus c delat i a. Och så har vi löst ut x i formen Som ni märker det är det samma sak som ekvationslösning, samma regler. Och sista exemplet ska vi göra det lite svårare här. Lös ut b i formeln ax-b är lika med c. Nu vill vi ha b ensamt. Här har vi minus b, det är inget bra tycker jag. Jag vill ha b som ett positivt tal. Så jag tar plus b på båda. Men försvinner inte då? Jo, det gör det. Det är jättebra att det försvinner. Men det hamnar ju här som ett positivt tal. Så nu har vi ax är lika med b plus c. Och härifrån så ska vi nu ha b ensamt. Det vill säga vi tar minus c, vi tar minus c. Så försvinner det där och på vänstra sidan nu står det A X minus C är lika med B. Och nu har jag löst ut B i formeln. Sen tycker jag en del av er säkert att det är jobbigt att ha den här som man ska lösa ut på högra sidan. Ja, men byt plats då. Då flyttar vi den till vänstra sidan och det där andra till högra sidan. Då kan vi skriva sådär. Om vi vill, det spelar ingen roll. Och sätter in en parentes för så måste man inte göra. Så har vi löst ut formeln.